Bra styrkare. Ja, det är bara att det är lite... Det dallrar lite, man hoppar till så här, så det tar ju när man stannar upp. Men det ska ju dallra. Så man kör dem. Och sen kommer man iväg upp. Tja, det heter Fimpen här. Äntligen dags för en ny resa. Men den här gången är ny skepnad. Under de två senaste åren har jag besökt alla SHL-klubbar och tagit med anlagets stjärnor i diverse hockeyutmaningar. Det har gått sisådär. Den här säsongen lämnar jag hockeyn och går över till en helt annan värld. Istället för tjeckiska dragskott så blir det smashar, dunkar, strikes och bisakletas. Det blir som vanligt surr med spelare och fina möten med mina nya lagkamrater. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Skellefteå, här ska jag åka längdskidor. Jag ska möta Rickard Hugg och Filip Broberg. Hugg är ju från en längdfamilj, så att det är... Men ja, man ska nog inte räkna bort mig ändå, alltså. Jag gillar stället, det är mjukt. Jag drar in och kollar med grabbarna gör. Ettans. Växeln. Tvåans. Sen visar man ju alltid upp skidsponsen. Det är klassiskt. Så bra ut. Trist. Som skidåkare brukar man ju... Det var Vasaloppsåkning, kolla. Inte en jävel kvar till mig. Så jag har kört från Stockholm. Har du gjort det, ja. Ska jag möta Hugg och Broberg. Det kommer vara asenkelt. Tänk dig fyra. Och Hugg säger att han är svinduktig. Ja, han växte upp med det. Ja, men jag växte upp med hockey. Var jag bra i hockey? Nej. Du är det klassisk eller? Ja, det hoppas jag. Fan på att snacka mitt under träning. Men det är mycket känna flexen. Det är lite hockey man känner flex. Fan, det är lite kyligt det här. Då kan man ju tänka hur det kommer vara i spåret, men då är man lite varmare. Hoppas Claes är formtoppad. Det känns som att Hugg åker och halvslö lite på isen. Bara för att han ska vara stark till utmaningen. Medan Broberg är ung. Han fattar inte sådär. Han går i max. Han kommer vara helt slut. Jävla dålig fantasi på Falk. Han har kört samma övning nu i 20 minuter. Det döljer inte så jävla mycket. Man är, ja, det lämnar inte mycket åt fantasin om man säger så. Det här är i och för sig mikrofon. Det här. Har du kört slut om nu? För de ska möta mig i... Du snöar lite nu också. Ja. Det är bra, bra fäste. Hugg och Broberg ska vara helt döda. Hugg och Broberg. Ja. Ja. Men Hugg, han har ju det blodet lite. Ja, jag vet. Det är därför jag är lite rädd. Det kan inte du straffa dem på något sätt. Kan inte de se... Disciplinär åtgärd. Broberg har ju käkat skit om dig. Ja, men jag försökte göra lite nu i alla fall. Ja, jag fick köra en timme liksom. Ja, Falken körde en bejublad comeback uppe i Huddinge här. För ett år sedan. Spelar samma line. Torska 11-3. Jag gillar att Möller alltid... Han kör ju alltid på uppehåll och kör han alltid matchställ. Det är inte många som gör det i ligan. Det är de här tre. De kör ju matchställ under uppehåll. För att få lite matchkänsla. För att behålla matchkänslan. Det är lugnt. Bra. Fan, snygg.
Ja, det är bara att det är lite... Det dallrar lite, man hoppar till så här, så det står ju när man stannar upp. Det ska ju dallra. Ja, men jag är i vila. Har du lugnt eller? Fan, det går tungt för en av oss. Ja. Elva raken. Vad händer? Inte mycket. Jag tänkte att jag ska köra basket. Ja. Hugg har ju, han har ju längd i blodet. Ja, jag har hört det. Alla säger det. Han brukar få ut och åka en mil bara på skoj. Ja, men han såg stel ut på träningen tycker jag. Ja, hårt träning. Han får jobbet. Ja, jag sa till Falk över innan att han måste. Broberg, ja, men Hugg höll igen lite. Ja, Broberg har rätt bra längd alltså. Han kommer staka sig rätt snabb. Tar du skoten in? Ja. Har han käkat skoten nu? Det är en sån jävla prylnisse så det är helt sjukt. Trodde man hade bäst pulsklocka. Kom redan här direkt. Ur spår! Felvallad. Nu är jag redo för spåret. Fel rum. Nu har vi kommit till Claes Nilsson, eller till hans träningsstadion. Han har ju kommit femma i Vasaloppet, så han är ju lite bättre än mig på skidor. Jag är lite novis. Jag har ju kört utan och sen på binderna, men det är för att jag har sånt jävla problem. Jag har lyckats få på en, jag vet inte vad jag gjorde. Så det här... Tjena. Tjena, du. Går det bra? Ja då, tjena. Tjena. Det här är Claes Nilsson. Claes är långloppsåkare och tävlar för Team Curira i Ski Classics. Han var bäste svensk i Vasaloppet 2020, där han kom på en femte plats. Jag har ju fått på... Vänta, nu bara för du kom så fick jag på mig. Ja, men du. Oh. Det är bra. Ja, men där. Det är, lite, ja, det är inte någon sån här skiathlon snabb... Nej. Men vi kanske gör så att vi typ får ta dem igen och sen går vi till spåret. Jaha, så vi är, allt det här kriget är helt onödan. Kör du när du åker Vasaloppet, kör du samma skid hela vägen? Ja, man får inte byta. Då blir man diskad. Det är ju dumt. Jag är på nivå noll alltså. Jag har aldrig åkt längdskidor förut. Eller längdskidor. Ja. Men du, en grej jag måste fråga, man åker så här, hur långt är Vasaloppet? Typ? 90 är det. Man hinner tänka ett mycket på 90 km. Ja, jo. Det gör man. Man liksom bara... Ja, men det är mycket så här att man hela tiden nästa moment, hur loppet utvecklar sig. Och, det är mer segt om man är ute och tränar så här, själv i 90 km. Kan du typ Vasaloppet? Hur många gånger har du åkt det? Kanske 10, 11 tror jag. Då vet du nästan alla... Ja, hyfsat. Sen har man ju dricka kontroller och grejer. Så att det är som hela tiden något att fokusera på. Men jag tänkte faktiskt idag att vi ska ju bara köra stakning. Jag kör ju bara stakning. Och då tänker jag att då kan vi... För just stakning, om man fokuserar på det så kan man ändå komma ganska långt med tekniken. Ska vi fokusera på en grej. Men kan jag gå på tvåans växel då? Treans växel? Ja, skate. Gå bara i skate. Ja, exakt. Det är det enda man har lärt sig. Och gå på tvåan! Och gå på treans! Det här, man ska snea de här först va? Ja, exakt. Ja, men nej. Nej. Där. Nej. Och sen i... Så öppna upp med tårn lite grann. Nu är den nära. Typ som mina barn typ. Nu, där. Och sen, så? Ja, exakt. Nu borde det gå. Sen bara i den där
Så ja. Nu har du. Vad är det för glid? Ja. Vallar man de här? Ja, jo. Är det material? Har du då en vallare? Du har liksom din materialförvaltare som... Sist vallade jag faktiskt själv. Vad fan ska man skylla på då? Och sen kan man tänka lite så här, ha lite vikt på framfoten lite grann. Ja. Och sen lite spetsiga knän. Och sen försöka fälla över kroppen utan att rumpan åker ner så mycket. Precis, som vassa armbågar. Ja, men snyggt. Ja, man ligger liksom kvar i det här. Ja. Fast du ska som överkroppen så går lite ner så här. Ja, men precis. Snyggt. Det här går ju bra som helst. Och sen, försök om du kan typ, nu har du rumpan lite grann så här. Försök som få fram det så att du den är lite högre upp. Så där ja. Precis så ja. Fan vad läskigt då. Vräka som ner med överkroppen. Åh jäklar. Det här är bra tryck. Ja. Och nu gör jag mitt tryck. Ja, men grymt. Vad jobbigt då. Oj. Urspår här på. Eftersom vi ska köra en tävling här sen. Ja. Så kanske vi fokuserar på vissa delmoment. Alltså vi vill ju optimera det här. Ja, det är loppet. Quick fix. Ja, exakt. Så att vi kan ju börja med start. Men just i starten då kan man, om du vill se lite grann som de kör sprint på TV. Ja, just det. Ja. Då kan man stå typ så här. Och sen har stavarna lite bakåt. Så man kör dem. Och sen kommer man iväg upp. Ja, en snyggt. Exakt. Jag var för aggressiv i. Ja. Ja, precis. Nypistat. Det där, jag skulle testa skata. Ja, exakt. Inga skateskidor här va? Nej, inte riktigt. Det. De är lite lika skateskidor. Okej, vi kör då. Ett, två och sen. Och sen kommit upp. Så var som långt fram, här framme. Ja just det, jag ska... Jävlar sög i armarna. Ja. Det är bra. Shit. Här var djupt. Ja. Oh. Och det var lite löst där ute. Oh, jävlar. Det där ute ska man inte vara. Ja, jag måste in och byta Fante. Ja, okej. Ja, vi tar ett litet break här. Jag fick förfrusna fingrar. Ja. Rookie-misstag och ja, men det gäller att få bara in tekniken. Då sparar man jättemycket. Men sen när man har fått in det. Men jag tyckte ändå hade bra material att jobba med direkt. Sen blir jag sån här, jag tänker i sommar. Jag vill jobba triceps. Det är det som får armarna att se. Ja, exakt. Jag kör gärna lite extra. Det är därför du hade ju ändå bra fart, tycker jag. Det jag tror är viktigt sen, det är det här när ni kom två stycken. Att det inte förivra sig för mycket. Så att det blir... Jag kommer nog lägga mig drag. Jag är expert. Så jag är taktisk åkare. Exakt. Dina längsta du har kört? Ja, det är ju Nordensjöldsloppet. 22 mil. Det är inte så vanligt. Ofta kör vi kanske mellan 6 och 9 mil. Du har ingen hörlur eller något? Nej, man får inte ens ha det tror jag. Ljudbok. Det är så här, nej. Idag, jag var ute och åkt lite nu innan. Ja. Typ 3 timmar nu på morgonen. Och då brukar jag ha musik eller någonting ibland så här. Ja, men nu känner jag mig redo. Jag har blivit lite varm i fingrarna. Det är bra. Då försöker jag bara hålla i värmen och sen kör vi. Då blir det perfekt. Jag har fått nya vantar också. De här. Proffsiga vantar som bara är så här tre. Ja, ja. Hur många skidor har du ungefär? Ja, i år köpte jag typ 20 par. Bara för att testa ut de bästa. Så att det gäller att testa igenom mycket. Och sen behöver man egentligen bara kanske 6 par. Det är en riktig materialsport. Ska vi köra ett uppvärmningsvarv så kommer vi tillbaka? Ja, vi gör det. Vi kör precis som vi gjorde förut. Ja, jag tar rygg. Men kör där du. Du tar in i spår. Ja. Du får korta vägen. Jag kör långt. Oh, shit. Ja, bra. Fåans. Ja. Det är så bra. Optimalt är att typ ligga här framme hela tiden. Precis. Hög frekvens. Snabbt fram. Bra. Grymt. Och sen över krönet dra på. Och ibland är det ju bra att ligga som i suget. Och sen gå om just innan. Men här tror jag det är bäst att gå först. Ligger jag först så kommer jag gå först. Men ja. Det är tvek. Men det är kanske andra varvet där nu. De här två kurvorna känns helt avgörande. Ja, exakt. Kurva ner. Skarp vänster där. Och sen, ja. Om jag och hugg ligger ganska nära. Vad är tillåtet för mig? Får jag liksom...
Ja. Inte riktigt sådär nära kanske. Ja, det, men det är lite svårt. Det är domarfråga nästan här. Så är du först, då kan du ju åka lite snyggt. En axel först eller någonting. Där har vi ju fått lite tur, för där, jag är också domare. Ja, så det, men det är ju inget att fundera på. Det är bara... Stänger han mig däremot? Nej, då kan vi gå in till den här trästolen som brukar vara framför den där kameran. Där jag lägger det är bra, exakt. Snyggt. Då går jag in här. Det gäller att få mig farten här då. Lägger jag mig suge. Här får du försöka göra lite så här översteg. Ja, exakt. Det där får inte hända i tävling. Ja, nej. Träna på en målgång här också. Ja. Du ser att målet är där. Ja. Då gäller det att få fram. Där. Exakt, snyggt. Ja, men det ser bra ut. Det är så jäkla lätt att hamna. Ja, börjar bra, bakom sig. Nu kommer de där borta. Nu får man en liten spaning på... Ja, exakt. Ja, och en skater där. Ja, där ser man att det är klass. Det är hugg. Ja. Broberg ser lite mer ut i min klass. Alltså en rakare stil, gamla skor. Ja, ja, ja. Ja, det här ser fint ut, grabbar. Kör, Fimpel! Det här är Rickard Hugg och Filip Broberg. Rickard, som har växt upp i en längdåkningsfamilj, gör sin andra säsong i Skellefteå. Ungtuppen Filip draftades 8 i NHL-draften 2019. Men längdskidor, det har han aldrig åkt. Det är bra. Är bra själva? Tjena. Tja. Claes ska hjälpa mig lite. Ja. Han har i alla fall varit femma i Vasaloppet. Så det är lite... Är någon av er som har kört Vasaloppet? Du har en superförsäkring alltså. Men du... Man såg på din skate att du har kört lite. Jag har åkt mycket när jag var liten. Mindre nu på senare år, men ja, jag har åkt lite skidor. Sen gillade ju Claes din stil, att du var mera old school. Rakare. Ja. Men ska vi ta en runda? Så ni får känna på... Ja. Det är inte så jättelångt. Risken är att man glömmer bort tekniken i tävlings... Ja, precis. Får tänka den här momenten. Start. Just det. Komma upp. Ha en bra kurva. Och sen ta en satsning på backen där. Och sen komma ihåg det här. Just det. Ja, men om vi kör målet någonstans här, då har vi ett ganska bra upplopp. Så att vi kör en mållinje här då. Det är bra. Ja, det blir riktigt bra. Nej, fin. Vi får hoppas på en till krasch från Fimpen då. Ja, det är inte omöjligt att det blir det. Man blir lite stressad i tävlingsmomentet. Ja, förutsättningar, grabbar. Det är ett varv som vi uppskattar till 2,5 mil. Någonting. Nej. 400 meter ska vi gissa på. Ja, men typ. Tre sträckor. Ni får välja själva vem som kör vilken sträcka. Så vi kör... Vi har valt att ta mig på grund av min kondition. Ja, exakt. Att jag kör första och sista sträckan. Ja, och snabbhet. Och snabbhet. Mm. Och ni har ju en taktik, antar jag. Ja, vi ska lägga upp den här nu. Så det är klassiskt. Klassisk stil. Och det är okej att köra riktigt äkta matchställ. Ja. Eller tävlingsställ. Ja, verkligen. Det har jag sett fram emot hela jävla tävlingen. Du har sagt att du kommer ge mig kanske 20 sekunder. Ja, typ något sånt. Ja, lycka till grabbar. Ja. Du kör första och tredje tycker jag. Jajamän. Kör mot Fimpen. Då ska jag försöka att inte tappa alldeles för mycket. Och jag ska försöka ge dig så stor ledning som möjligt på andra varv och sen... Får se om jag kan spurta ner Fimpen på sista. Ja, det tycker jag. Jag tror Fimpen är riktigt risig alltså. Han ser inte bra ut. Nej. Då har han ju sin fartrest där, sin riktiga tävlingsrest som man tror att kommer tjäna 20 sekunder på, men... Jag är inte lika säker på det. När Claes kommer då, han kommer säkert komma och flyga förbi dig. Mm. Sätt ut en axel kanske, liksom. Låt han känna på en liten. Ja, Claes, vi har valt att göra mig... Jag tar ju två sträckor. Ja. Växlingen. Tänk på... Håll det här rakt. Ja. Och är det så att det ligger i en situation här, var inte blyg och sätta stopp för han där. Ja, perfekt. Perfekt. Då blir han tvungen att byta spår, då tar det tid och så växlar vi iväg mig. Ja, grymt. Känns det där som en plan? Ja, det blir grymt. Vi känns klara. Nu byter vi om till match. Ja, nu jävlar. Jag. Nu kör vi. Stafett. Jag och Claes mot Rickard och Filip. Lagen kör tre sträckor var.
Jag och Rickard kör första och tredje, medan Claes och Filip kör andra. Det kan vara... Nej! Jag får lite innerspår där. Nej! Ja. Kom igen nu! Det här drar jag iväg lite. Ge mig mycket plats. Ja, kom igen Broberg! Kör mycket nu. Helvete, jag drog på. Det drog helt stopp för mig. Kom igen Broberg, ta i! Shit, vad snabb han var. Åh, jävlar. Är det frågan om det här räcker för mig? Kom igen Broberg! Herregud, Broberg står still. Och så där såg jag tyckte att... Kolla, han är med. Ja, det är typ kom igen, Broberg! Ta i nu! Kom igen, Broberg! Kom igen, kom igen! Ja, då kör vi! Kom igen, Broberg! Kom igen, Broberg! Kom igen, kom igen! Bra, bra. Kom igen här! Kör! Bra! Det kommer bli jämnt! Ja, det här kommer bli jämnt. Jävlar! Kom igen! Tryck då! Där. Kom igen! Nej! Nej! Det här behöver du inte! Nu blir det tufft. Ja, nu kommer... Jag tror att fintan har syra. Ja, det är kört. Kom igen! Du tar dem! Nej! Fan, jag tar dem. Kom igen! Kom igen! Ja, det är bra. Hyfsat kallstart
Ja, det är bra. Kämpat. Fan, tight. Jag började kolla efter han i vurpen. Jag var helt slut. Jag skulle börja kolla efter det, du vurpe. Det kommer bli tight, sa vi. Hade inte jag vurpat, då hade du slagit mig med meter bara. Jag sitter ju skatefuskar hela vägen. Det gick ju bara sämre. Nej, det var roligt att köra. Ja, det var bra. Det var ändå tight. Det var ju spännande i alla fall. Ja, det var spännande. Det är typ som vurpa ska avgöras. Nej, jag har så problem. Nej, boys. Riktigt kul att ni kunde ställa upp. Det är inte... Vi ska få en liten present av mig också. När stugan är borta. Ja. Push den dit. Han får skata nu! Innan jag är inte van att ligga i ledning. Jag är typisk jagare. Jag ska gått igenom det där med att inte titta bakåt. Jag sa till mig själv hela tiden också att vi ska inte kolla bak för mig. Kolla inte bak sen då. Ni ska få en present för ni med i alla fall. Ja. Får ni gärna ta på de här fina. Det här är... Jag påstår nu direkt här. Ja, det tycker jag. Typiskt mig att försöka showa. Sista kurvan. Det var ju inte att jag vände mig om. Det var egentligen att jag vinkade till folk. Ja. Tack så mycket för att ni kunde vara med. Men jag vill ha lite minne. Autograf. Tröttare har jag nog aldrig varit efter en utmaning. Klas gjorde sitt bästa för att lära upp mig. Men det var inte min dag. Ja, jag är van vid en helt annan balla. Tyvärr fick ni inte se duellernas duell. Alltså jag mot Filip. Den hade jag nog haft chans på. Sorry Klas, att trilla i sista kurvan var inte planen. Men om jag ska vara helt ärlig så hade nog Rickard slagit mig ändå. Vilken fart han fick upp. Ja, det var inte Klas-klass, men ändå. Nu åker jag till SHLs nordligaste lag. Där kopplar jag på det jag mest av. Swag. Nästa stopp, Luleå. Det är en vanlig parisakorv och sen är vanlig semma i det. Se till så att han kommer sist. Så att han, ja, men så att alltså, han du får gärna vinna. Alltså, jag behöver inte vinna, men alltså, du låter inte den där jäveln vinna. Ja, Klas, jag får ta på mig torsken, den här vurpan och allting. Men min styrka är Tour de Ski sista dagen. Vet, det är klättra backe, så det här är för kort backe för mig. Ja. Så att... vi kör! Tvåans! Det är bra! Oh.